Viktor Nordin och Kalle Jansson från Sandvikens IF. Nu är vi hos vår guldpartner Bilmetro igen. Bilmetro har förlängt samarbetet med föreningen och det ska vi fira med en bra bildel på 12 nya bilar. 6 stycken Alltrack och 6 stycken Tiguan. Golf Alltrack TSI 180 blir din för endast 259 900. Och testvinnaren Tiguan får du för endast 274 900. Men inte nog med det. I den här dealen så ingår det däckhotell i 3 år. Du får även full tank vid leverans. Ett säsongskort till våra hemmamatcher. Och du får även en SCF-nyckelbricka på köpet. Denna dealen gäller endast dessa 12 bilar. Så passa på att köpa din bil medan den finns kvar. Vill du ta del av SCF-dealen? Kom in på Bilmetro i Sandviken och prata med någon av försäljarna.